Jag behöver göra en video snart för att jag inte gjort en video på en månad. Och du märker att man är den bara åker upp igen. Wave and smile, wave and smile. Såklart. Vad annars? Men varför ska du visa min kompa med dem? Konstiga, förstår du vad jag menar? Hejsan, vem är du? Vad heter du? Jag är här, det här är min värsta mardröm. Nu kommer det jättemånga fötter. Det här kommer ta så lång tid att redigera, jag måste skriva namn vid varenda liten fot. Jaha, okej! Ja, vet du, det här är min. Ja, det här är min. Det här är dansfot! Alltså kolla solen. Ja, är du skönt? Kolla så rakt in. Kolla solen. Jag ska spela VR sen idag och det kommer en video när jag spelar FNAF VR. Help Wanted, FNAF We Are Help Wanted. Jag kommer streama på min Twitch och William här. Och Filippa kommer filma mig och mina reaktioner. Jag kommer skrika. Så nu måste jag sätta till någon vid den där foten. Här har vi William N, här har vi William W. Här är Henrik. Åh herregud, det här kommer ta 3 timmar att redigera. Nej, jag skojar bara. Ingen har svårt än så att... Ingen har svårt än så att det är ju... Pluspoäng. Någon mässar upp den här videon, då blir jag riktigt arg. Det här kommer bli en jättekort video, by the way. En kort video för att det är namnen på alla skulder. Alltså det kommer ta 7 år. Men jag behövde göra en video väldigt snabbt för att jag inte gjorde en video på riktigt en månad. Jag vet inte varför, jag har bara inte haft någon att lägga upp på. Jag har inte haft tid att lägga upp heller. Jag går i skolan. Känslan när jag sportlov gjorde jag många videos. Många VR-videos. Vad streamade du på? Men, för att titta på videon så måste vi ju såklart slå oss själva i pannan med den. 3, 2, 1.